Tjena, jag heter Anton Weisshag. Jag är 28 år gammal och kommer ursprungligen från Vara Bjärtrops golfklubb. Jag har varit golfproffs i 10 år men har nu avslutat min karriär. Och idag ska det bli skitkul att spela med Mackan här på Halmstad Golfarena. Välkomna till dagens avsnitt. Idag är det alltså dag 38 och idag har jag med mig en gäst som ni ser. Välkommen Anton. Tack så mycket Marcus. Hur är läget? Jättekul att vara. Det är bra tycker jag. Ja? Kul att komma hit till Halmstad. Ja. Och fint väder har vi också. Ja. Så det blir jättebra det här. Då är det dags igen för våran poängbogey som vi har kört lite tidigare. Tidigare gäster leder på 21 poäng. Och Albin, du är ju... Anton. Jag tycker inte jag ser ut som en Albin, eller tycker du det? Vad har du för handikapp idag? Ja, +7 i handikapp. +7, mm. Det är ju helt galet. Mm. Ingen vi ska slå är helt enkelt 21 poäng. Så frågan är ju, tror vi klarar det Anton? Det ska vi göra. Ja, jag tycker ja, det va. Så nu är frågan då, vem kan slå Anton och Mackan? Som traditionen är här Anton, så är det alltid gästerna först. Gästerna som öppnar. Jajamän. Ja. Vi har då 103 till pinnen har vi här, ja, på första hålet. Ja. Men du hade inte spelat här förut va? Jag har inte varit här innan, så detta blir spännande tycker jag. Ja. Ska vi hugga på eller? Ja, men det tycker vi kör, jag. Ja då, fint slag, kom in. Kom in. Ja då, ja. Helt okej. Okay. Den är sänkbar. Ja. Inte världsklass, men det duger på ettan. Ja, verkligen. Då har vi då på 10 vloggan själv, Marcus Enoksson. Helt riktigt. Vad slår du för klubba? Det blir en 56a idag. Ja, du är en sån hard hitter, ja. Ja, men jag lite. Jag slår en 52a, men det är gött att man får spela med Hulken idag. Ja, ja, jag ska försöka. Ja. Sitt. Lite lång. Ja, lite lång. Övergrin till lite stark idag. Ja, jag känner mig stark idag. Ja, det är skönt. Så där då har vi min boll lite lång här. Övergrin, jag har väl en, ja, vad kan det vara här? 10 meter kanske för birdie då. Och sen har vi Antons boll här lite mer centrerad på greenen. Vad fint slag det Anton. Ja, lite kort men helt okej. Okay. Ja. Jag har en känsla av att du sätter den här. Ja, det hade ju varit bra. Ja. Kom igen då. Kom igen, kom igen. Ja, sitt. Ja, bra putt. Ja. Hålla ut här. Så, snyggt. Ja, kom igen då. Nej! Jag trodde den... Riktigt bra putt. Ja, tack. Jag tror faktiskt att han var i. Nej, bra försök. Ja. Är klar va? Ja, är klar. Jajamän. Så Anton, då var det par på ettan va? Par på ettan, ja. Mm. Okej start, men det kunde varit bättre. Som ja, ja, men ja. Det är helt okej. Okay. Ja, det är många hål kvar. Jag tänker att det är ju bäst boll mellan oss. Ja, så ja. Det är bara att resa på. Ja, ja, det är inget att tveka på. Vi slår sponen då. Jag tänker slå sponen nu. Ja. En liten fejdad spon. Ja, det är riktigt bra. Kom igen då. Vilket golfslag. Kom igen då. Bra stöts. Suverän. Bra stöts. Höger. Jag tror den är riktigt fint slag. Det är synd bara att man har den här ständiga oturen jämt. Med dålig stöts. Nej, det tror jag. Den var bra träffad. Ja. Ja. Så om du kan göra samma sak fast med en bättre stöts nu då, Mackan. Ja, jag hoppas det. Så har vi då en bra igelputt. Ja, lite dråad. Ganska fint slag ändå. Ska vi se om den kan få en snäll stöts. Ja, men han kickar den höger. In höger där. Nej, vi ligger nog nästan på samma ställe. Samma ställe. Ja. +7 i handicap låter ju helt otroligt. Ja, det är ju lite för lågt kan jag tycka. Inte helt rimligt. Men det är så. Nu med det nya systemet här i år. Jag har ju som sagt, jag tävlar inget nu. Nej. Längre. Tog ett break förra året. Ja, just det. Hade tänkt att spela nu i år. Men så kom ju den här hemska pandemin. Ja, precis. Som ställer corona till det lite. Jag vet att du har skjutit 59 ett par gånger. Två gånger. Ja. Ja. Det börjar ju inte med att du var så bra. Nej, jag tänker, gjorde det men ju såklart inte. När börjar du med, har du hållit på med flera idrotter? Eller ja, du med golf? Alltså jag började med golf ganska tidigt. Eller man kan säga att jag gick runt som många andra med plastklubben när jag var 2-3 år gammal. Liksom. Ja, just det. Men tror jag fick... Eller tog grönt kort och fick officiellt handikapp när jag var 10-11 någonting. Ja, just det. Mm. Men sen gick det väldigt snabbt där de första åren. Var nere på plushandikapp redan som 14-åring. Oj, ja det är så tidigt. Ja, men det var också, jag spelade liksom jämt hela tiden. Ja. Ja, det kan man känna igen. Min pappa som tog ut mig och han spelade ju en del golf om man säger så. Ja.
Så där, här är vi samlad trupp du. Ja, samlad trupp här, lite vänsångig. Har du något tips när man ska slå såna här chippar eller? Jag chippar mycket med samma klubba jämt, min 58 grader wedge här. Ja. Är det någon speciell anledning som du bara använder en klubba? Alltså när du chippar eller? Det är den jag känner mig mest trygg med kan man säga. Ja. Genom alla år när man har kört chipptävlingar med kompisar och allting, då är det den här vi har chippat med jämt. Ja. Och det är den jag känner jag kan slå de flesta slag med. Ja, kom igen då. Riktigt bra. Kom igen. I hål. Nära igel där. Tack. Nej, den där är ju lite mycket högre. För höger. Sitt. Ja, ja. Ändå bra man kan. Nej. Nej, den kom inte. Va? Bra putt. Ja, jag tyckte han var... Jag trodde jag var mitt i. Ja, det är bra att du sätter press här nu på mig istället för denna hemska... Men kort med break, det är ju favorit. Putt. Ja. Ja, men jag tror du fixar det. Jag litar på dig. Ja, ah, gott. Bra birdie. Har vi den? Snyggt. Ett bättre. Ett under. Ting som är höger om flaggan kommer i princip att kicka av om du är pinhaj till höger. Ja. Så det är avringningsytor både höger och vänster. Vad, om vi gör så här då, jag tänker att om man sätter den så slipper man alla problem. Ja, det är bara att göra det. Då gör vi det istället. Rakt i hål bara. Ja. Det är det bästa. Och bra studs på den då. Kom igen. Snyggt. Sitt. Ja, det är bra. Ja, ja. Riktigt fint. Tack. Ja, rätt i hål. Rätt i hål bara. Ja. Ja. Mitt på pinnen. Kom igen. Ja, kom igen då. Hela vägen upp. Kör. Nej! Ja, lite tunn. Den är kort. Synd. Men jag börjar då i 13 årsåldern kanske spela så här med som det då bankboken Tor. Ja. På de första stegen där, bankboken Cup och allt sånt där. Ja, just det. Så det spelar jag ju tills jag, ja men alla åren där som junior. Ja. Sen valde jag att bli proffs faktiskt efter skolan då. Ja, just det, efter gymnasiet. Då direkt, ja. Så då var du typ 19, 20 eller någonstans. Ja. Ska vi se här då. Här har vi, här är Anton och så är min boll precis bakom här kan man säga. Så vi har, ja, hur långt har vi här? Ja, vad ska vi ha? Du har väl en 7 meter kanske? Ja, 7-8 någonting. Känns som du har en bra linje. Kom höger, tillbaka. Nej. Ja, bra försök. Sitt. Jävlar, oj. Nu, han rinner ifrån där. Nu vet det svår jag här också, men det är okej, va? Det är okej. Nej, den höll sig där du. Ja, men jag höll upp den alldeles för mycket. Jaha, och nu kämpar för lite par här. Ja, det får vi verkligen göra. Du får jättegärna sätta din först. Tack. Känner ingen press. Ska jag försöka med det? Nej. Jaha, det blir bogey det då. Han sätter press igen. Ja, verkligen. Bra, snyggt. Så jag har slagit järnsju nu här 2 dagar idag. Ja, jag tänkte med. Ja, det är faktiskt en bra klubba. Ja. Så järnsju och sen är det ju det är vatten hela högersidan. Ja. Så höger om pinnen är ingen bra idé. Alltså. Kom in. Det är inte mycket men tyvärr blöt. Jag vet inte. Ja, kanske. Den hoppar lite på kanten där men vi får se. Ah, håll. Ja, samma som igår. Den skulle inte höger i alla fall. Nej, det skulle han inte. Det gillar jag. Ja. Kan vara bunker på den. Kan vara bunker, ja. Det låg jag bra, nu får vi kämpa lite. Ja, det får vi verkligen. Ja. Vad tänker vi här då? Martin? Jag försöker sänka den här då. Typ. Väldigt god tanke. Kom igen då. Ja, bra chip. Kom igen. Break nu då. Breaka. Kom igen. Ja, fin touch, Mackan. Så jag försöker undvika att trilla i här också. Det är egentligen helt otroligt att du har klarat det här. Kom igen. Jobba. Nu tycker jag att det är dags för dig att börja prestera lite här nu, för nu är du... Ja, men det här med att du lovar att göra par nu... Ja, men den där sätter jag. Så, jajamän. Par. Skönt att se. Snyggt. Inga konstigheter, puttar som en gud ju. Grinerna, jag tycker de är bra. Ja. Det är riktigt fina. Ja. Så, då ska vi se. Hål 5 då, Anton. Vi har 168. 168. Typ innan. Och... Vad tänker vi här då? Vad tror du vi slår här? Lite in i det här ju. Ja. Det är inte mest sidvind ändå. För mig är det någonstans mellan en 5 och en 6. Ja, jag ska nog slå en normal 6 hade jag tänkt. Golfslag. Håll där då. Håll.
Ja då. Ja, kan nog vara en birdputt i alla fall, va? Ja, så okej ut. Det är inte så mycket vind faktiskt. Nej. Eller det är i princip ingen vind. Du vet hur det är, man vill alltid hitta lite vind som inte finns. Nej. Hård vänster kick nu på den då. Jag såg ingen kick på den alls. Nej, svårt att se. Men ja, mitt i grin. Den ligger där. Pin high fast till höger om flaggan här då. Så att nu har vi en liten chip in där. Sen har vi Antons bolle här borta. Mm. Den ser ut att ligga rätt bra här. Ligger ganska bra här. Ja. Men jag tror också att putten är bra val här. Tror du jag ska putta den här? Ja. Nej, jag litar på dig. Du har ju ändå plus 7 i handicap. Så fort du kommer in. Ja. Och så lite mer. Kör på hela vägen. Väldigt hela vägen. Bra gjort. Väldigt bra gjort. Och stanna. Ja. Ja. Vad var det som sa att du skulle putta? Ja, det finns ju en anledning att du har plus 7. Du hade tänkt att slå ett floppslag här. Öppna upp den. Stenhårt underlag. Lugn nu ja. Kryddar vi. Och break. Och break. Nej. Starta lite mycket. Ja, bra hastighet. Snyggt. Ja. Stadigt som ett kassaskåp. En liten update här då. Vi är ett bättre än en par, så att säga. En par, ja, precis. Så hade vi gått i mål nu, då är det 19 poäng. Yes. De leder på 21. Mm. Vi har 4 hål kvar att spela. Mm. Ja, vi behöver leverera lite birdies nu. Svar ja. Ja, rätt i längd då. Kom igen. Måste vara bra. Nej. Sitt. Inte sant. Ja, fast du fick ändå lite spin på den här. Ja. Okay. Ständig oturen. Ständig otur. Men här, jag tror att man kan landa faktiskt nästan kort om grinen här. Ja, fast över vattnet då helst. Ja, det är över vägen, definitivt. Den vill man inte landa på. Det kan bli precis hur som helst. Okej, vad sa vi? 79, va? 79. Mm. Kallar den 74. Ja, 72. Ja, okej. Okay. Så det är 72,5 tror jag var exakt. Ja, ja. 72,43 vill jag ha den på. Ser ut att vara bättre i längd i alla fall. Kom igen. Och så bite. Bra, Mackan. Jajamän. Mycket bra. Sitta då. Han blir fin. Fin wedge. Riktigt bra. Han var bra. Jag nästan tror att jag är duktig på det här. Ja, men jag skulle säga att du är duktig. Ja. Okej, sen blev du proffs när du var... Ja, 19 då, 1920. Kan man säga. Efter studenten. Ja. Precis. Vad lite, kanske lite planer på college, men då var jag lite skoltrött och ville testa på och bli proffs där direkt. Ja. Vilket nu i efterhand har jag ofta tänkt. Man ska ju inte ångra saker i livet. Men det hade varit bra att åka dit, tror jag. Ja. Mest för att inte bara utveckla golfen, men utveckla som människa också. Ja, just det. Men du, om du sänker den här, då bjuder jag på lunchen. Ja, härligt. Så kan jag säga att för den här, det här är inte en lätt putt. Ja, den är fint slagen. Ja, ja, breakar lite mycket. Ja. Skulle du säga att den här är rak eller skulle du säga att den är faller? Jag kan inte bestämma mig. Rak. Är den rak? Ja. Ja, okej. Okay. Om du startar denna mitt i hål med bra fart så kommer den gå i. Är du säker på det? Nej, säker och säker. Men det är rätt dåligt att missa den. Så säker är jag. Tack. Ingen press överhuvudtaget. Nej. Så viktigt. Bra. Wappa. Liksom Nordea-tour eller svenska touren. Nordiska ligan kan man säga. Ja, precis. Nej, men så jag spelade ju fulla säsonger där från... Egentligen började min första fulla säsong 2013. Ja. Lite innan det så var det lite blandat med lite minitour och sånt. Ja, just det. Men ja, där kamperar ju vi en del ju. Det har vi gjort. Ja. Och vi haft våra döster. Ja. Ja. Gjorde min första fulla säsong 2013 och lyckades vinna den sommaren faktiskt. Just det. I Oslo. Så det var häftigt. Ja, det är ju coolt ju. Redan första året nästan. Ja. Så jag slutade aldrig ta 5 på ranken utan var utanför det ständigt. Ja. Liksom. Jag tyckte ändå att jag spelade bra. Ja. Och sen så inför 2018 så gjorde jag en liten ändring i mitt upplägg då. Just det. Ja, fortfarande de här gamla tamperdusterna vi har. Ja. Du leder med att ska göra birdie nu så sätter lite press på det. På green men lite vänster. Nej! Den var kort. Den var lite duffad faktiskt. Ja, lite duffad. Och så står man ändå och hoppar som en idiot. Vi vet ju om att den är kort. Hela vägen då. Kom igen. Det var aggressivt. Det var lite försiktig du. Ja. Och så breakar det sista då. Nej! Den rundar koppen. Ja, men nu har vi inte så mycket att torska här så nu är det bara att ösa på. Nej, nu är vi ju faktiskt. Vi är två bättre, två gå. Ja, så nu har vi faktiskt en chans här. Den största klubban i bägen, det borde vara lättast. Ja, de säger det.
Kom lite till då. Kom in då. Perfekt. Jajamän. Åh, vad bra. Den där lite är bra till. Vet du. Lite till. Oh, bra studs, bra studs också. Den där. Alltså, den där kan vara i med lite tur. Också bra drive. Lite pullad. Ja, men den är okej där. Kör. Den är klackad också. Kör. Oh, men den ska nog vara okej. Ja, det får vi se. Ja, det märker vi. År 2018 där. Ja. Så har du spelat, vad blir det, 4-5 år då, ja, på Nordiska Ligan. Men jag kände det att jag tyckte jag skulle gjort det bra. Men det hände liksom ingenting. Nej. Så jag har något annat. Så jobbade jag på ett lager hemma i stan. Just det. Och sen så spelade jag allting som fanns på minitorer och alla andra små tävlingar. Just det. Åkertor och sånt. Och det passade mig bra liksom. Ja. Så kunde man slappna av lite. Det blev inte så viktigt och spelade bra. Ja, lite mer trygg ekonomi, ja, lite så. Eller så. Ja. Så då tog jag mig ju igenom steg 1, 2 och slutade till slut 36a i finalsteget då. På kvalet till Europa Tour. Ja, just det. Just det. Missade med... Det är ju ändå en riktigt bra insats. Ja, absolut. Det var bra spel. Ja. Missade till slut med 2 slag blev det. Ja. Det är topp 25 då som får kortet. Ja, just det. Missade med 2. Men det var bra vecka, om man säger så. Ja, det får man ju verkligen se. Så fick jag ju full status på Challenge Tour. Just det. Inför 2019 då. Just det. Jag har ett sprinkelock där, så det känns dumt att putta den. Ja, och grejen är, ska du karra denna på green, du kommer inte få den att fastna. Nej, det finns inte en chans. Den kommer ju breaka lite vänster. Ja. Om jag skulle ge ett tips, jag vill slå en vanlig, alltså standardchip med någon wedge som karrar precis höger om sprinklen. Ja. Ja, jag håller med dig. Det är nog bra att du håller med mig här. Ja. Det är bra, bara att du lyssnar på mig. Det är bara att lyssna på plus 7, Annika, men det har gått bra hittills. Precis så. Sitt precis så. Sitt där. Bra gjort. Stanna. Ja då. Riktigt bra gjort. Alltså, får du det också så här, en känsla för vad som går och inte går? Ja, men går? Direkt. Men en första magkänsla får jag alltid. Ja, och det brukar ju i slutändan alltid vara det bästa. Ja, eller hur? Ja. Ska man stå och tänka för mycket på vad det finns för alternativ så brukar det gå väldigt dåligt. Ja. Åh, kom igen då. Och så breaka. Ja, jättefint slag. Ja, men nära hörru. Det var jättenära. Bra, snyggt. Så. Jaha, då ska sista vi se hål 9. Då är vi är 3 bättre nu då. 3 bättre inför sista. Ja, och det innebär 21 poäng, så det är delad ledning i sådana fall. Hur långt hade vi här? 117 meter till pinnen. 117. Så vi har lite sida in i. Ja, det tror jag. Så jag tror jag kommer slå en pitch här faktiskt. Ja, det känns som att det är rätt val. Ja. Ja, hålla då. Håll dig där. Som sagt. Vad slog du den fullt? Nej, lite mjukt. 82%. 82%. Exakt. 82. Okej. Okay. Så om du slår din 83 då? Ja, jag försöker slå den 83 här då. Blås in då. Lite till. Ja, då. Ja, det är en chans. Bra. Ja. Bra. Det är 3 tävlingar då på Challenge Tour. Ja. Jag har varit ute så kände jag att jag ville inte det mer. Nej. Liksom. Och det hade legat och gnagt i mig ganska länge ändå. Ja. Vad kom detta sig då? Eller hur? Nej, jag hade inte samma glädje med till sporten. Nej. Det har varit lite jobbigt liksom. Man älskar ju spelet och det är det bästa jag vet. Men under en period var det även det värsta jag visste. Ja. Så det blev lite hatkärlek, men hatet tog över. Ja, just det. Så man har gjort det i så många år, jag kände bara att jag behövde ett uppehåll. Ja. Bara släppa allting. Mm. Sen blir det ju en liten dum timing när man väl hade tagit sig till en tour man inte har varit innan. Ja, just det. Och jag tänkte länge på, vad kommer folk tycka om det här liksom? Ja. Är du dum på riktigt som slutar nu? Ja. Men det var verkligen bara positivt. Liksom från alla. Ja. Det viktigaste är ju att man mår bra. Ja. Så det var väldigt skönt. Ja. Vad har du? Du har kanske en sju chip på 8 meter kanske. Ja, 7-8 meter. Och jag har kanske en putt på 7-8 meter. Så en av de här måste i om vi ska ta ledningen. Så är det. Någon sätter det, tänker jag. Och så blir det ett sjukt jubel. Ja, det måste vi ha. Ja. Och så slår han kort. Det är tur att man är med på kameran nu, för annars hade det varit höga svordomar. Men det, så är det. Jag sätter press på dig. Jaha. Det här blir ju... Vi säger så här då. Om du sätter den här så är det jag som bjuder på lunchen. Då. Är det så? Så är det. Är det så? Det, ja, nu blir jag genast taggad. Man kan nästan ta på spänningen här. Jag har puls. Ja, nära du. Den där slår under hår. Bra försök. Nej!
Vad fan, det var nog den sämsta putten det här året tror jag. Skönt ja, att se. Ja, det var skönt. Den var bättre slag. För jag tror inte jag hade pallat det här. Ja, jag visste ju att jag kunde lita på det. Ja. Det var därför. Vi tog oss in på 21 poäng idag och det är delad ledning med tre andra gäster som jag har haft tidigare. Det är Mikael och Maria. Mm. Så att det verkar vara tufft att ta sig förbi 21 poäng. Och det är ja, väl... på treer och grinnerna är ganska hårda. Ja. Ja, det är svårt att komma nära pinnen helt enkelt. Ja. Ja. Och idag också relativt snabba grinner också. Verkligen. Ja. Mm. När du väl sen fick börja spela på Challenge Tour så spelade du tre tävlingar och sen så... Nej, jag vill inte göra detta. Nej, det är ganska svårt att förklara också, men det var verkligen, det fanns ingen glädje i det överhuvudtaget. Det var bara ren prestationsångest. Mm. Sen vet jag inte, jag hade kanske åkt veckan efter till och någon till säger att man hade fått en topp 5 eller kanske till och med en vinst. Ja, just det. Så kanske hade sett lite annorlunda ut idag. Ja. Men där och då kändes det bra beslut. Mm. Och det känns fortfarande som ett bra beslut. Ja. Ja. Är din relation till liksom din golfsatsning idag? Alltså, nu så satsar jag inte på det som jag gjorde. Jag tränar ju i princip ingenting, men jag spelar fortfarande väldigt mycket golf. Jag tycker fortfarande att det är världens bästa idrott på liksom alla sätt. Så mina planer om att aldrig mer ta upp det finns ju inte. Liksom. Jag är fortfarande lite sugen på att spela igen. Spelade ju faktiskt en tävling här nu som var i helgen på Torreby. Just det. Var min första tävling då sen sista Challenge Hotelling då förra året i maj. Just det. Vilket var väldigt kul. Framförallt då vet jag träffa alla gamla ansikten och kompisar igen och stå och vet snacka och tugga lite, så det var väldigt kul. Du är en väldigt duktig golfare. Du har skjutit 59 två gånger. Du har varit ute på Challenge Tour. Du har vunnit på Nordiska ligan. Alltså otroligt bra karriär så pass långt, även om man inte når ut på Europatouren och så är det en otrolig stor del av ditt liv och du har lagt väldigt många timmar. Vad är det liksom det främsta tipset? Är det just att man ska ha kul? Ja, ha kul och spela mycket golf. Ja. Bli bra på att skåra. För det krävs bra spel alltså, för att klara sig där ute. Och det jag kände också när jag kom ut på Challenge Tour, att då är det bara Challenge Tour, men vad folk är bra på golf. Ja. Och då är det bara Challenge Tour vi pratar om. Sen finns det liksom tre steg till. Ja, precis. Så spela mycket golf och skåra. Såklart att det är viktigt att träna bra med kvalitet och göra det bra på alla sätt. Kul liksom. Ja. Det är alla mina bästa tävlingar och alla mina bästa var bara ren glädje i det. Och det är så det ska vara. Jag tycker det var jättekul att ha dig med och det var jätteglad att du kunde ta dig hela vägen hit ner till Halmstad från Borås. Och jag tackar så mycket för att jag fick vara med. Ja. Väldigt kul att komma hit. Bara roligt att ha dig med. Och till er som har tittat idag, tack så jättemycket för att ni har tittat. Och jag och Anton, vi tog oss in på 21 poäng. Det vill säga att vi är nu 4 stycken i ledning alltså i den här tävlingen här nu. Så vi får se. Vi har några gäster som är på gång in både nästa vecka och kommande vecka efter det. Så att, men tack så mycket för att ni har tittat idag. Hoppas vi ses imorgon. Det säger vi så länge. Ha det bra. Ha det bra. Hej.